Vad gör du om du har världens i särklass tunnaste smartphone men ändå vill göra den häftigare? Jo, du lanserar ett tillbehör som förvandlar den till en Hasselblad-kamera med 10 gånger optisk zoom. Nordic Hardware och prisjaktsbevakning av IFA 2016 presenteras i samarbete med Toshiba och LG. Lenovo går bananas med sina nya smartphones i Moto Z-familjen. Vi har sedan tidigare sett deras Moto Z som är världens tunnaste smartphone. Drygt 5 mm i profilen och det här är ett flaggskepp som är så jäkla tunt att vi knappt kan tro det. För att lyckas med det har man, precis som Apple ryktas göra i alla fall, slopat 3,5 mm porten för hörlurar. Man kör USB Type-C och i övrigt tryckt in riktigt trevlig hårdvara som en Snapdragon 820 CPU, en 5,5 tums AMOLED-skärm och i övrigt riktigt trevliga specifikationer. Den här telefonen är spännande och den har en spännande liten... Ja, en liten tillsats här nere och den går att använda på flera intressanta sätt. Det finns nämligen motormods, en massa tillbehör som kan användas. Det är allt från extra batteripack som vi har här som nästan fördubblar batterikapaciteten. Eller så kan det vara kanske en USB-högtalare eller rättare sagt Bluetooth-högtalare som du har här som du kan fästa och förvandla telefonen till en rejäl högtalare. Du kan, om du känner dig riktigt festglad i alla fall, så kan du förvandla den till en projektor också med det här tillbehöret. Så här har vi då alltså en projektor som kan projicera en bild på upp till 70 tum och även då har ett inbyggt batteri så att den ska kunna hålla lite längre i övrigt. Det som är nytt nu då under IFA det är att man lanserat den här tillsatsen. Ett samarbete med Hasselblad där du helt enkelt förvandlar den här telefonen till en Hasselbladskamera. Det är kanske lite optimistiskt att tro att den här ska ge Hasselblads bilder. Men det är ändå en ganska imponerande skapelse där vi har en 10 gånger optisk zoom. Du har ett reglage för att zooma här, ett riktigt fysiskt reglage. Den här som du ser avtryckarknappen med zoom. Och du har då möjlighet att knäppa bilder i till och med RAW-format. Så att den här tillsatsen är då det senaste tillskottet till Moto Z. Men med det sagt har man även lanserat faktiskt en ny telefon som heter Moto Z Play. Som är lite tjockare, lite billigare men fortfarande riktigt tunn på under 7 mm. Och som då har en betydligt kraftigare batteri, ett betydligt kraftigare batteri på 3500 mAh. Så att en intressant lösning för dem som kanske inte vill lägga 7000 spänn på en telefon utan snarare runt 4-5000. Om du tittar på det här konceptet då med motormods som Motorola kallar det så måste vi säga att vi gillar det, det är häftigt. Den stora frågan är hur bra de här telefonerna verkligen är. Det är det som kommer fälla avgörandet om du vill lägga en massa extra pengar på ett tillbehör. Ska du köpa alla de här tillbehören så kommer du landa på runt 9000 spänn bara för tillbehören. Just Hasselbladskameran kommer kosta 3000 spänn och ska då leverera riktigt trevliga bilder även i en mobiltelefon. Men är det värt det eller inte? Det är det som är frågan och det skulle jag egentligen vilja ställa till er där ute. Vad tycker ni om mobiltelefoner som går att uppgradera så här med olika tillbehör? Är det någonting ni skulle tänka er att köpa eller är det bara en gimmick som inte kommer funka? Vi kommer titta närmare på de här, givetvis även på surfa.se i svenska smartphone-guiden och se om de här rekordtunna telefonerna lever upp till förväntningarna och om motormodsen är någonting att hänga i granen. Tack för att ni tittade! Vill ni se mer av mig, Joel och massa hemelektronik ska ni givetvis prenumerera på vår kanal och det kan ni göra någonstans här uppe eller här nere. Och alltid här nere så kan du alltid gilla och kommentera gärna. En bratwurst eller?